Nu är det äntligen dags för ytterligare ett avsnitt av Aktörspodden med programledare Johan Moder Johan Mårtensson. Och vem som är dagens gäst, ja, det får ni veta alldeles strax. Varmt välkomna till aktörsbaden och jag heter Johan Moder Johan Mårtensson Idag ska vi spela in avsnitt 45 och vi sitter ju såklart nere hos Studio Aktörsbaden som ligger hos Flora Workspace i centrala Göteborg Och tiden går fort när man har roligt och det ska vi ha här idag med Gunnar Söderberg Och Gunnar som sagt det är bättre egentligen att du presenterar dig själv än att jag det så, så du får göra det helt enkelt Okej, okay. Gunnar Söderberg heter jag. Jag jobbar delvis som inspirationsföreläsare och är ute och pratar om Arbetsglädje, arbetsrätt, gamification och social arbetsmiljö. mycket. Och Sen jobbar jag halvtid som upplevelsedesigner hos Lekreativ där vi egentligen jobbar med övning och workshop på samma teman. Men vi ute jobbar mer aktivt med grupper. Men, så, men det är under samma företagsnamn som du jobbar hela tiden? Ja, det, det, det är det. Det är samma företag. Det är Lekreativ och vi har en föreläsningsstil. Det är, ja. som är, så det, ja. Men om vi nu egentligen vi börjar börja med det viktigaste först och det är ju vad har du gjort idag? Eller hur har din dag varit så här långt? Så det får vi <laughs> Min dag har idag varit lämna barnen på friidrottsskola. Eh, sen så spela in två stycken filmer för ett utbildningsföretag om delvis om arbetsglädje och delvis om arbets, eller gamification som metodik tillsammans med min kollega Josefin Westborg. Och sen så har jag haft lunch med en av våra samarbetspartners och Sen har jag ringt kunder, för det, blir, det behöver man alltid hinna med emellan. Men det låter som att du har haft en fullspäckad dag. Då, kan man säga. Ja, det, den har varit fylld. och Mötet efter det här blev på sitt sätt tack och lov avbokat. för Det kändes som att jag hade försökt lämna in ett möte för mycket. Idag. Brukar det vara så? Eh, nej, men det går väldigt upp och ner. och det beror på, Är jag ute på uppdrag så är oftast all min tid låst. och Då får jag försöka ha alla andra möten de dagar som jag inte är ute. På så blir, vissa dagar blir sådär möte, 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 möte och så vissa dagar blir det inte? Nej precis! Ja men det är underbart att det är lite annorlunda! Men och där, vi skulle ju prata lite om en arbetsdag och det... Hur ser en arbetsdag ut? Om vi säger att du är ute och föreläser, vad, vad, vad händer mm. en dag? Om jag är ute och renodlat föreläser så är det oftast att man är på platsen innan man föreläser. Man går in, man gör sin timme. Jag är en sån som jag gillar att Lyssna om det är ett heldagsprogram med flera föreläsare. Att jag vill höra alla runt omkring också. Lyssna på kollegorna. Och även kunna anpassa. Vad säger jag efter? Vad har de andra sagt? Um, är du ute på företag så är det ofta, ja, men det går en del tid att resa, förbereda sig, träffa kunden. Var, var plats och var beredd. Men hur mycket, hur, mycket, det var det här, hur mycket tid går det på själva föreläsningen? Hur mycket tid går det liksom för att förbereda? Eh, föreläsningarna brukar vara mellan 45 minuter och två timmar beroende på kunden. Det tar, är jättesvårt att säga, för det beror så pass mycket på hur mycket jag behöver passa. Och jag gör jättegärna det, att jag anpassar. Eh, och hur länge jag har kört just den föreläsningen. Är det ett tema som jag föreläst ofta om, då går det snabbare att komma in och enklare att anpassa. Men jag kan också få beställa att Men här behöver någon prata om det här. Och är det inom mitt fält så tar jag gärna fram något nytt. Men då tar det ett bra tag att förbereda och ja, men anpassa. Hitta rätt bildmaterial, hitta rätt referenser, hitta rätt texter och öva. Jag går ju aldrig upp och gör en föreläsning utan att ha repat och testat den själv först. Vad roligt. Vad testar du framför spegeln? Eh, framför datorn och videoinspelning. För då har jag en stor, eh, en stor klocka längst ner som berättar så här mycket tid har det gått och jag kan gå tillbaka och titta på kroppsspråk, titta på de bitarna och lyssna på hur det är. Och Sen brukar jag ofta köra någon sväng också det jag övar med att köra Om jag har PowerPoint, att jag kör PowerPointen på tvn hemma. Så att jag verkligen övar klickandet och sitter timingen där det ska Känns det naturligt. Så, men det, det här är ju skit... Det, och, och jag tycker det här är helt fantastiskt. För det är ju jätteroligt att det är så. Att du... Alltså du... Alltså man, man tränar. Alltså du, du övar upp dig själv för att bli Hur många, hur många timmar måste man... Om du, om du ska säga någonting det är ju jättesvårt för jag blindsider blindsidead lite. Men hur många timmar behöver man liksom övat eller pratat innan man kan ställa sig liksom och vara bekväm inför en publik? Alltså generellt om man bara prata om att gå från att inte prata till publik till att prata inför publik. Ja men det är enormt individuellt. Och jag vet inte hur många timmar jag har lagt ner för jag har ju gjort det här i olika steg. Från att börja med klassens timme som jag tyckte var rolig och sen jobba med sketchhumor till att någonstans få första uppdrag. Kan du föreläsa om det här. Och det var nog faktiskt universitet som sa nu har du skrivit en uppsats. Då vill vi att du kommer ut och föreläser på det här ämnet. Med rätt så lite förberedelse. Och sen så när man började jobba som för, föreläsare så var det att varje uppdrag tar en bit. Och jag fortsätter jag lyssna på andra talare, jag går, lyssnar på andra talare och läser böcker om att tala. Jag har gått en kurs i stand-up bara för att det var, gjorde mig bättre på att prata och vara rolig när jag gör det. Och det tror jag är viktigt att man liksom kan lägga fram en Men sen så sa du något off air. Du sa någonting att du hade gjort en väldigt rolig grej innan. Eh, att du, är, du har varit med mikrofoner innan. Ja, jag har hållit på med eh, studentradio och jag har även eh, hållt på... Ja, men jag har läst media, så då har man också prövat alla mediebitar, inklusive tv, göra direktsändning. Alla de bitarna har jag tränat på. Men, alltså, men då har du, har du liksom känt från ett tidigt stadium att föreläsning eller någon typ av... Det, det här vill jag bli. Ja och nej, jag hade en dröm som många har när jag var liten och jag läste teater på gymnasiet. Och Efter gymnasiet så jag aldrig, eller förmodligen aldrig, Jag går upp på en scen igen. Sen läste jag på universitet och då började jag vara med i och Det var en fantastisk skola i produktion, i manuskrivande för jag var med i manusgruppen. Men också att man Kommer upp på scen och få en känsla för Men det där är rätt så kul. E, föreläsandet var inte givet förrän jag började fick ett par olika föreläsningsuppdrag. och upptäckte att jag tyckte det var kul, men framförallt att jag fick väldigt bra utvärderingar. Men för Det där brottas med Jante, som jag tror många svenskar gör. Att, ja, men, kan lilla jag? Och när man får svart på vitt... Ja, men det kan du. Och Hemligheten var vi hade utvärderingar egentligen för vi ville dela ut information till deltagarna och då var det perfekt om vi gav dem på en utvärdering informationen så läste de allting. Ja, det var ju så... smart! Det var ju skitsmart! Ja men du vet, två i en liksom. Terminal mm. liquid eller hur står det, det är Men eh, angående att ha lite roligt. Eh, eller jag vet inte om det är roligt. Du får förklara vad gamification är för den som inte vet, för jag vet inte. Nej. Gamification är när du tar element från spel och tar och lyfter över dem i andra verksamheter. När du använder saker för att ja, men antingen för att skapa en pedagogisk tjänst. Många skolor tittar på det och många lärare tittar på hur kan vi jobba med det. Eller du jobbar i arbetslivet. Att du gör olika system för att få folk att göra saker du vill uppnå. Och det finns en hel skala från det att du sätter en basketkorg över papperskorgen för att få folk att slänga saker på rätt sätt. Till bonussystem som är egentligen ofta en slarv-gamification. Eller stegtävlingar som där uppmuntrar vi, vill att folk ska röra sig på mer. Så vi har en stegtävling Men okej, okay, men bara för en annan... Jag har ju spelat givetvis tv-spel. Ja. Det tycker jag också är roligt. När, eller när jag var ung i alla fall, när jag hann med det mer. Men idag så, så menar jag, jag tänker när jag ser Game of så tänker jag att det här med att levla upp liksom. ja. Är det inbakade i detta? Liksom? Att ja, man ska... det, det är en teknik du kan titta på. Ska vi använda det här? Kan vi ha ett Och Det där har ju funnits gamification. De flesta av dem delarna är inget nytt för arbetslivet. Vi har ju haft ett leveling-system. Går du tillbaka så var det ju folk lärlingar och sen blev de mästare. Det är ju ett typiskt leveling-system Som egentligen många spel har tagit från hur det såg ut i arbetslivet för hundra år sedan. Men det finns olika varianter på det idag. Där du tittar på att ja, du faktiskt utser folk. Folk byter titlar. Det har varit på väg ut. Det är kanske är på väg tillbaka. Men man kan okay. jobba med de bitarna. Men, men okej, okay, men jag tänker så här. Alltså du tillämpar det i, i utförandefas? Eller är det liksom också alltså, i, i liksom när man sitter och tänker på möten och man brainstormar så ska man använda gamification? Eller är det mer när du ska göra någonting? Då ska du... man kan faktiskt använda dig både och. Du kan göra utförandefas och räkna poäng. De flesta säljare som har varit säljare i svängar har stött på någon arbetsplats som hade en säljklocka eller en motsvarande. Att när jag har gjort en affär så plingar jag i klockan eller skickar jag ett mejl. Eller får jag sätta upp en stjärna på väggen för att markera att jag har tagit poäng. Det är en enkel gamification-teknik. Men du tänker jag så här. För känner du Finns det en risk för att någon känner sig utanför då? Ja. Det, men det är ju som all design, och egentligen allting, när du tittar på hur sätt man uppregler Så får du tänka på att göra ett inkluderande. Just de här systemen som hyllar en som vinnare. Det är ju en sån sak som jag ofta är ute och föreläser om. Men titta inte bara på spel där du har en vinnare. Hela arbetsplatsen ska känna sig som vinnare. design designa. Titta på spel där alla vinner tillsammans istället. Om du hade spelat videospel eller så... Men titta på hur, hur partis fungerar i World of Warcraft. Att vi spelar det här tillsammans. Det är inte jag, utan jag måste ha mitt party. Jag måste ha min grupp som vinner det här tillsammans. Så ska du se på arbetsplatsen att ingen ska vara, Alla ska vara stjärnor. Och det är viktigt att hjälpas åt. Men finns det någonstans där du skulle säga att det här gamification funkar inte? Det finns massvis av läger där jag kan säga att fel gamification kan förstöra saker. Men att det inte fungerar är jättesvårt för att det är så pass inbyggt. Vi har ju alltid ett mått av det. Vi har ju grundregler i arbetsrätten. Vi har massvis av sådana saker. Så kan, säga, men kan vi ta bort alla spelelement från arbetslivet? Nej, det tror jag inte går. Men du kan lägga till fel spelelement. Jo, men okej, med spela, men spelelementet där, lite tävlingsinriktan kan man säga? Det behöver det inte vara. Det spel, alla spel handlar ju inte om att vinna över varandra. Utan det finns spel som är rena narrativ. Om man tar rollspelande till exempel. Det ju, handlar ju i första hand om ett gemensamt narrativ. Sen mm. finns det de som spelar det för att vinna också. Men det finns en jo, men alltså, Nu är det ju så här, spelar man spel så är det alltid någon som Gör mest skada till exempel då Det finns ju alltid någon som mäter om vi tar wow till exempel då är det Säkert, det finns säkert mätare för allting i de här spelarna Men det du menar är då att liksom, du ska du Vill, att du försöker med gamification sätta roller i grupperna? Det kan mycket väl fungera så att du hittar vad du har du för roller? Och när du tittar på, ska vi göra en gamification? Ska vi ta in så Ska du kolla på vad är det för folk jag har i gruppen? Och vad är det som passar just de här? Har du en bunt vinnarskallar så ska du ta in element som fungerar för det. Men det kan ju vara olika vinnarskallar. Det kan vara de som jag vill vinna själv på de andras bekostnad. Eller de som vi ska vinna tillsammans. Just med gamification då. Alltså hur mycket utbildning behöver man i ämnet? Alltså för att kunna antingen lära sig eller... Alltså räcker det med en föreläsning? Liksom? För att man ska kunna tillämpa det på arbetsplatsen? Eh... Ja och nej, men du kan ju egentligen bara säga... Ja, men, eh, du kan ta teknik från spel och inspireras av det till din arbetsplats och du kan börja göra gamification. Men att lära sig att göra en bra design på det, det tar ett tag. Och du får ha mycket mer moment än bara, eh, än bara gamification. Utan titta på vad är det för personalgrupp jag har, vad är det för dynamik? Så att bli bra på det tar en väldigt lång tid. Och framförallt en medvetenhet om att man måste titta på det från ett perspektiv och inte bara gå in vad skulle passa mig. Ja, men det förstår jag. Men som sagt, hur du föreläser ämnet. Hur är det liksom att försöka få med en större grupp när du föreläser? Alltså det är ju enkelt. Om du har föreläser för mig och två andra så är det ganska lätt. Att... Men om du har en stor grupp, hur gör man för att ut? Ja, Det beror på vilket ämne och hur stor grupp. För Det sker en sak. Ja, men från 2 till, eh, till någonstans 20 så är det olika bitar. Eh, när det blir fler än så får jag börja titta på ändra tekniker. En, storgruppsfrågor blir ju jättesvåra om man är mer än 10-20 någonstans. Eh, utom då, jobbar jag mer med små smådiskussioner. Eh, så det beror på vad. Föreläser jag just om gamification så vill jag jättegärna ha med något. Någon form av lek eller spel i det hela. Att menar, ha en rörelse i rummet. Eh, jobba mycket med exempel. Jag jobbar ofta väldigt visuellt också. Att om jag pratar och säger, använder massvis av ord. Då ska jag ha en powerpoint som visar massvis av bilder. Som kopplar till dem så att du, de som är mer bildminne får ledtrådar. Så vill jag gärna ha med en rörelse för att en del av oss kopplar istället i kroppsminnet. Men just det här med föreläsningar. Jag ville om, om någon därute liksom, en ung individ som känner att ja, alltså, det här lät bra. Alltså, jag skulle vilja jobba med föreläsningar. Vad är det liksom, om du får ge någon, här, tre tips till dem? Det här bör du tänka på innan du ger dig in i den här branschen. Eh, oj! Eh, tre tips. Först är att eh, träna mycket. Ta alla lägen du kan och prata inför folk. Eh, två, utbilda dig. Alltså, eh, läs på retorik, läs på ditt ämne. Men, det räcker inte bara med ämnet. Utan det är viktigt att du blir bra på att tala. Och sist är att ska du verkligen börja göra, att våga ta betalt för det. För det är något som krävs för att du dels ska ta tas för att vara seriös. Men också för att det finns förutsättningar att det jobb du gör på scen när du pratar. Det är en så liten del av det riktiga jobbet. En stor del av jobbet kommer att handla om Försäljning, marknadsföring, skapa kundkontakter, ta fram material, researcha material, kundanpassa, resa, bo på alltså Det finns så många andra saker som kunden inte ser. och Det behöver du fortfarande ta betalt för, för att gå runt. och Nu pratar vi om föreläsningar och vi ska prata om konkurrensen. Ja. Hur, hur stor är konkurrensen i, inom liksom det här segmentet? Eh, det finns massvis av olika. Att säga på. Det är jättemånga som vill vara föreläsare. Men de som är och lever på det har en jättebra gemenskap. Framförallt finns det en talarförening här i Sverige som är jättestark och jättestark gemenskap av, av oss som är proffs. Så där ser jag inga som konkurrenter, utan där ser jag dem som kollegor i branschen. Inga, inga konkurrenter alls? Nej men Jag har, jag har andra som föreläser om samma sak. De gör, alla jag träffar på gör det med en annan infallsvinkel. Så vill du ha någon som pratar om gamification, ja, men då kan du få en bunt olika smaker på det. Och Då ska, jag, ska du ju hitta den som passar din situation bäst. Eh, ska du ha en eh, väldigt... Om någon som pratar om vi vill ha gamification och vi vill prata digitala verktyg. Då är jag helt fel föreläsare. Men då kan jag nog hänvisa till vem är rätt för det här. Men gör ni så? Hänvisar man liksom, hjälper man varandra? Liksom? Har man liksom några som man brukar jobba tillsammans med? Som man... Ja, ah, men den här är jättebra till detta. Ja, men ja, delvis har jag de som jag direkt vet, lyssnar på eller känner och kan säga... De här är lätta att jobba med. De pratar bra på det här ämnet. Och är det ett ämne jag inte har så vet jag vart jag ska ställa frågan för att hitta. Och då är ofta Talarförmedlingen också jättebra leverantörer av det. För de har ju sugit upp och tecknat in de bästa. Speciellt de stora tal och förmedlingarna. Kan man titta på Det finns tal och förmedlingar där vem som helst får köpa sig in. Och det finns tal och förmedlingar som väljer vilka som är med i vårt stall för stunden. De har precis en liten egen jury, kan man säga. Ja, ja men det, det, ja, precis, det är klart att de med en egen jury blir ju mer relevanta för ja. kunden. Så att säga. Du nätverkar. Ja, det gör jag. Hur viktigt är det att nätverka? För mig är det jätteviktigt för jag har valt det som en del av min marknadsföringskanal och jag tycker det är ett roligt sätt att jobba med försäljning. Att hitta kunder och snarare se det som samarbetsparter eller kollegor i branschen. Alltså inte ha den här strikta sälja kundrelationen utan mer känna att det här är bra kontakter jag vill jobba med. För du och jag träffades ju på en nätverksträff för ett år sedan ja. och nu sitter vi här idag. Ja. Så jag menar, hur, hur, se, hur ska man se på sitt nätverkande? Eftersom du är professionell nätverkare får man ändå säga, eftersom du håller på med det väldigt mycket. Eh, för, framförallt så har jag utbildat i det och hållit mingelskola och sånt. Så... Du nej, men, är du professionell. Eh, eh, nej men, jag tycker att man ska se det som en långsiktig investering. Du gör inte de snabba affärerna oftast via nätverkande. Jag, jag har varit med om det att jag har gått på ett nätverk och haft en, en kund som har bokat mig efter pratet fem minuter. Men det, jag skulle säga att det ska man egentligen aldrig räkna med. Och det är ett sådant där undantag som får bekräfta Men De flesta kontakter man bygger de kan ge affärer på tid. Och Det är inte alltid de ger affärer till mig. Men de kanske ger affär via någon annan i nätverket. Om vi får en bra relation och du sen söker en föreläsare på ett ämne jag inte pratar om. Då kan jag ge en affär till en av mina kollegor för att jag rekommenderar den. Och På samma sätt går det åt andra hållet. att Den kollegan kan få in ett uppdrag som, som handlar om ett ämne det, den inte pratar om. Då kan det landa hos mig. Vad skulle du säga är din största utmaning just nu? Min största utmaningen just nu är att få en bra balans eh, i att jobba med massvis av olika bitar och att jag tycker allt är så kul som jag jobbar med. Så det är hela tiden att ibland så är det för fullspäckade dagar, ibland så är det tomma och använda den tiden smart. Det här är ju här är ett jättevanligt problem, att det är lite vår tids stora bit. att När väljer jag att vara anträffbar? Hur lägger jag upp min vardag? Och det är annorlunda än när jag började jobba. 1990 började jag jobba, och då var det en annan värld. Då Då kunde jag säga att det kommer, jag har hört talas om något som heter e-mail, det kanske är bra framöver. Och folk får säga nej, nej, nej. Bruna internt Gunnar. Bruna Om vi går tillbaka till det, där, det som du anser är största utmaningen. Hur, hur kan du aktivt jobba då för att försöka liksom få ett jämnare flöde? Går, eh. går det ens, eller är det bara liksom, eftersträvar man bara himlen? Ja, men, liksom? Det handlar om att få en struktur på mitt liv. Att hur lägger upp vad? När har jag egentligen... Att inte tulla på kalendern för att någonting låter kul. Utom behålla att det här var min plan. Den här dagen skulle jag sitta med bokföring. Då gör jag det. Det behöver vara kvar. Eller så behöver jag se vart kan jag flytta tiden om det kommer in en viktig affär. Eller ett viktigt uppdrag. Men inte, tro, inte skjuta allting på hög. Det är lätt hänt att man gör det kan jag hålla med dig om. Så att säga. Om vi ser 2019. Hur känner du att året är och har varit och vad kommer framöver? Året har varit jättekul. Det är, framöver så kommer det... Men, hösten är fortfarande så här att men, en hel del är på plats, en del är inte på plats. En del vet jag att det här kommer förmodligen. Och En del saker känner jag inte till och vet att jag inte kommer känna till först det helt plötsligt dyker upp. Och så var våren också. att Det var väldigt mycket att... Jag men, tittar jag tillbaka så hade jag inte sagt att jag skulle ha de uppdragen i början av året som jag hade. Utom jag hade nog chansat på en del annat. Jag har föreläst mer och workshoppat mindre än vad jag trodde jag skulle göra. Och det hoppas jag lite igen, ut för det är väldigt kul för mig att ha både mixen att vara med den lilla gruppen och med den stora gruppen. Om vi går till 2020 då, vi hoppar ett år. Mm. Kommer det vara mer workshops då? Då kommer det nog vara en rätt bra balans mellan det. Ja men det är bra. Det är ju jobba med målbilder och en tydliga. Ja, men den här balansen som jag hade i år. Ja men den behöver skiftas lite. Att jag vill få jobba lite mer med grupp. Och det blir ju ofta en följdeffekt. Att är man ute och har gjort en föreläsning på en, två timmar som inspiration. Så har man startat processer. Men för att ta dem i land så behöver det oftast att man återkommer och övar. Och det gör ju att jag förmodligen Ja, men 2021 kanske jag behöver säga, ja, men nu behöver jag få in mer föreläsningar för att ha bra 2022. Ja. Det jobbet slutar aldrig. Liksom. Nej, men, för jag såg på LinkedIn, du var, var med i någon föreläsning Det var någon som rekommenderade dig. Du kom med, tror jag, det här kanske var tre månader sedan eller någonting. Jättespännande! Det kom tre månader sedan på LinkedIn, kommer jag inte ihåg vad jag skrev. Jag är med i rätt många olika... Förlåt, jag är inte alls med i många olika nätverk. Jag ligger hos Athena som talar för medel, Det är en av de stora. När eh, kom du med där? Eh, sedan drygt okay, eh, i det kan halvår sedan. Ja, det kanske var det som jag mm. hänvisade till. Vad betyder det att komma med där? Det? det betyder jättemycket. För Det är en av de här stora kräsna. Ja, det är ett kvalitetstecken på mig som föreläsare. Och det är en väldigt bra partner att göra affärer med. Det är en sån deal. De gör, sköter sälj och marknadsföringsjobb. Och Det är de jättebra på. Och Jag har suttit i andra en gång i tiden och uppskattade att tal och så visste jag om att jag fick väldigt bra kvalitet och allting var löst på vägen. Vad är det, vad är det bästa, om vi går till föreläsningar, vad är det bästa liksom, feedbacken du kan få efter en föreläsning? Jag är inte säker på att jag har fått för att jag tror att det alltid kommer nya saker som kan överraska mig. Men de här, Gud, du har, eh, du har nog gett mig verktygen så att du har räddat mitt äktenskap. En av de bästa jag har. Och då var det inte det det handlade om. Utan vi pratade egentligen om mentorskap och det var olika tekniker och prata med varann. Men det var någon som kom fram och sa det efter Och oh, jösses! Så det är, det är de där små komplimangerna. Det är folk som hör av sig ett år efter det är också en väldigt fin komplimang när folk kommer ihåg en och kommer på att de ska mejla om någonting man sa som man inte alltid själv ens kommer ihåg. Det är, kan jag tänka mig ganska starkt. Mm. Eh, hur lätt är det, nu vet inte jag, att bli påverkad av alltså, något, det negativa så att säga. För vilket yrke man än har så finns det alltid något element någon gång som är negativt. Suger man åt sig extra när man är en off offentlig person? Det får du fråga någon mer offentlig person med mig, tror jag. Men, ja, nej, men jag nej. Jag du står, du står som... ju på scen inför väldigt många människor hela ja, tiden. Då blir men... man ju ganska... Det ger mig energi. Och, och det är klart att en dålig kommentar, det där har jag varit väldigt öppen med att ibland får jag en... Ja men, har jag en skala eh, 0 till 10, jag får en femma med en kommentar som ja, ja, men jag förstår att du inte tyckte om det här exemplet, men det är fortfarande det är 99 som tycker om det, så jag kommer att köra. Så är det ju lätt att fastna i den. Men jag har också med ett perspektiv att jag vet. Och då säger jag, men den här får jag lägga en liten stund på. Jag kan beklaga mig för en kollega eller för min fru eller någon och säga, det här tyckte jag var blä. Och sen kan jag gå vidare. Men jag måste ge mitt bakhuvud chansen att begrava den, den saken. Det är någon, faktiskt... Prata om det och sen analysera. Var det någonting jag kunde göra något åt? Och är du inte riggad för det där, men jag har jobbat med olika sådana saker. och Framförallt coachat och hjälpt andra med det. Då blir det så här, men jag vet teknikerna. Då får jag använda dem själv också. Ja, men, ja precis, för det har jag faktiskt hört eh, flera personer som säger att eh, det är svårt att träna sig själv. Är, är det svårt att träna sig själv just på den biten man håller på med själv? Alltså, det är så att du, är en, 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 du håller på med personlig träning. Så vill du inte träna dig själv för att du behöver ha någon annan? Nej, men det Du behöver utifrån perspektiv. Som Både när jag har jobbat med försäljning och när jag har jobbat med ledarskap så har jag inte tänkt att jag kan det själv, att jag är färdig. Så ska jag bli bättre som säljare, då, eller som när vi på vårt företag vill bli bättre. Vi håller säljkurser. Men vill vi utveckla oss så ska vi inte gå vår egna säljkurs. Då ska vi gå någon annans. Vill jag bli bättre som chef så ska jag inte bara gå igenom mina egna råd. För de kan jag. Däremot så är det rätt så bra ibland att gå igenom, lever jag som jag lär? För att annars kommer det vara hopplöst. Mitt varumärke kommer att vara jättedåligt om inte jag gör det jag själv lär ut till andra. Med det du lär ut, vi pratar gamification. Men ja. sen, sen du har du några andra bitar. Arbetsrätt sa du. Arbetsrätt. och. Vad, vad, vad betyder arbetsrätt? Ja, men arbetsrätt är ju att gå igenom allting. Hur fungerar den? Eh, vad är det saker? Hur använder du LAS på ett bra sätt? Vad innebär MBL och varför kan MBL vara till fördel? Vad behöver du göra enligt arbetsmiljölagen? För där finns det en hel del ska-satser. Som en del missar. Att, ja, men, det är ju ett ska. Du måste göra det här. Men är det föreläsning för eh, företagare? Eller är det mer åt liksom, människor i allmänhet? Eh, för företagare, för chefer, för personalansvariga, eh, för ledare. Jag kan sakna att många ledarskapsutbildningar går bara ut på personkemi och hur man hanterar en grupp och berättar inte vad det har för verktyg i lagen för det. Så då tycker jag att det är bra att lägga till de bitarna. Att, Men här, så här fungerar det. Du måste göra detta, så därför är det bra att tillämpa detta. Men jag såg en profil som just på Linkedin hade lagt ut att han efter 20 år som vd hade insett att han skulle Innan han tog in beslut och gjorde beslut så skulle han ha in med åsikter från de anställda. Och det var något nytt revolutionerande ledarskapsknep enligt honom. Och jag var så här, ja fast det är medbestämmande lagen Det här är lagstadgat sen längre tillbaka. Så det är synd att de missat det. Men det här är anledningen att vi har lagen också. Att vi vet om att besluten förankras bättre. Du blir av med massvis av ja, men skräp som du kan ha haft för att du haft ett för mycket uppifrån perspektiv och inte titta på hur det fungerar i verkligheten. Om du har en samverkan först och går igenom det så får du den feedbacken innan du tar beslutet. Och det har vi till och med lagstadgat i Sverige, så det är bara att utnyttja det. Jo, men precis. Ja, men det måste ju vara väldigt intressant att säga det att... Jo, men det var ju bra att du tyckte det var bra, men egentligen så borde du redan ha gjort det i 20 år. Ja, men det är jättespännande att säga det på ett snällt och artigt sätt. Att, det är fantastiskt bra. Det är så bra så det är lagstadgat. Det, ja. det kan jag i och för sig förstå. Jag, jag tror att du är smidigare än vad jag hade varit. Jag hade nog sagt det. Ja, jag hoppas Aja, att jag var men, nej, men Det är roligt att se. och Det är därför jag tror att du behöver prata ledarskap med arbetsrätt i bakgrunden. För du kan inte bara ignorera arbetsrätten. och Många av de där bitarna är till för att de har en praktisk funktion. Att de faktiskt finns en tanke varför vi har skapat den arbetsrätt vi har. Men om, om vi ser det så här, eftersom du håller på med arbetsrätten. Hur, hur är företag på arbetsrätten? Generellt? Om vi det beror på storlek på företag. Ju större, desto bättre koll har de på det. Stora företag har en jättebra maskin Jag ska för att dra igenom det. Små har ofta... Ja, men har ofta ett par missar de gör. Att, att de inte har koll. Och Det finns ett skifte där du anställer någon som faktiskt har en HR eller personalutbildning som beror på företagets storlek. Men då behöver du nästan komma upp i över 20 anställda, eller? Ja. Kan man säga. Och samtidigt finns det massvis av saker du behöver kunna om arbetsrätten i alla fall. Och sen är det en fråga om hur folk använder arbetsgivarorganisationer eller andra organisationer som kan ge dig input på det. Det finns de små som har förstått att ja, men jag är med någonstans i Svenskt Näringsliv. Så när jag har frågor, då ringer jag dem. Det är sant! Eller till och med du kan ju vända på Du kan ju ringa facket och fråga. Det de, kan du också de, göra! De brukar ja. ju också ha ganska bra kort. De är väldigt snälla med att ge råd även i de lägena. Även om eh, de brukar säga att men vi ska inte ge... De här... Eh, de de, de, de ger det så länge det gynnar deras medlemmar. Men jag har faktiskt... Eh, jag har ringt faktiskt själv eh, mm. och liksom känt av läget eller frågat. Eller så. Jag har alltid blivit bemött jättebra. Ja men självklart, man vill ju ha en bra relation. Och syftet är ju samma som företagen har. Att det ska vara bra för hela företaget. För det inkluderar att det är bra för de anställda. Det är ju det man vill ha när man driver företag. Om du hade fått önska dig en sak till varje arbetsplats i Sverige, vad hade det varit? Trygghet, en, sociala, en social gemenskap, en bra social arbetsmiljö. Vad betyder, vad betyder det? Ja men att folk mår bra på jobbet. Att de kan slappna av och inte stressar ut sig. Det, det, jag kan gå igång på det där med när folk det bränner ut sig i onödan. För det är oftast sådana saker man kunde förebyggt. Och många som inte ens förebygger när det händer. Är, är vi för stressade i Sverige då? Ja, generellt. Ja, det är bara att titta på sjukskrivningsstatistiken. Ja. Vad tycker du det beror på? Ja, men många olika saker, men en bit är ju att vi inte riktigt har, hänger med på att sätta nya vanor efter hur samhället utvecklas. Utan vi är kvar i gamla hjulspår som inte riktigt passar och vi hinner inte anpassa oss. Utvecklingen går så snabbt så vi hinner inte alltid hitta nya mönster. Jo, det har ju Frankrike gjort rätt med att man inte får mejla en anställd efter fyra. Jag tror de har gjort rätt utifrån franska förutsättningar. Jag tror inte vi skulle klara av det i Sverige. Jag tror Frankrike har ett jätteproblem med amerikanska och kinesiska kunder på grund av det. Utom det är så här, men man får ju titta efter bransch. Där är vi i Sverige bra riggade att vi skriver inte det lagen vi har i kollektivavtalen, så vi kan branschanpassa. Men så dyker det sådana regler upp. Och det här kan arbetsgivare och arbetsplatser göra genom skriven skriva en sociala medie policy att Det är fullt helt okej. Okay. Vi bara säger att det där kanske inte staten ska lägga sig i. Utan det ska vara antingen per bransch eller ännu hellre per företag att prata om hur ni gör ni det. Ja, det är helt underbart. Vad, om vi går lite tittar på ett perspektiv lite längre fram, fem år. Var är du då? Då, ja, men då är jag nog kvar med det jag gör idag och jag hoppas att det utmanar mig. Jag, är ju en sån, så jag söker nya utmaningar. Men det här är så roligt för jag får jobba med så många olika saker i mitt jobb och varje företag, varje situation är unik. Så jag tror jag är kvar och gör samma sak. Däremot så föreläser jag nog om ett par ämnen till. Och några har blivit inaktuella, eller nåt. Ja, ja, ja. Jag hoppas att social arbetsmiljö ska vara så mycket bättre så jag inte behöver föreläsa om det. Men jag kanske är naiv. För som föreläsare så har du liksom, som vilken yrkeskategori som helst så bedömer man ju alla andra som gör samma sak. Om du skulle vilja säga en sak som är tabu som man inte får göra som föreläsare enligt vad du tycker, vad skulle du säga då? Jag kan inte säga generellt, för jag tror inte alla stör sig på Men jag har väldigt svårt för frasen ”Hänger du med?” Och en del har det som talartick, att de säger 'Hänger du med?' gång gång. Eller 'Hänger ni med?' Ja, det är under... Den har jag svår för, för har jag hört att de har sagt det, då är det kört för mig att höra resten av budskapet. Om vi vänder på det, så säger vi så här istället. Vem är, enligt dig, den bästa föreläsaren i världen? I världen kan jag inte uttala mig om för att jag har sett för få eh, som spänner sig över hela världen. Eh, jag har svårt att säga Sverige i år eh, för att i år har jag föreläst för mycket själv och sett för få andra. I fjol så sa jag Karin Singmark var, den, eh, var en underskattad väldigt bra talare. Varför? Var? För att hon hade en sån glädje och närvaro på scen. Och alla de här som har en glädje och närvaro, jag lyssnar extra mycket på dem. Smittade det av sig lite då? Ja, ja, helt klart! Ja, det är underbart. Om vi säger så här, ordet är fritt. Är det någonting du skulle vilja tillägga som du känner som vi inte har pratat om? Oj, men det är ju så spännande podd så jag känner ju massvis av ämnen när det gäller entreprenörskap och ledarskap och liksom. eh, Så det här har varit jättetrevligt. Jag hoppas att vi får läge att göra det här någon gång igen. Absolut! Eh, som sagt, vi har haft, med, har haft med oss Gunnar Söderberg från Lekreativ. Vi har som sagt suttit på eh, Hotell Flora och Flora workspace i centrala Göteborg. Det här har varit avsnitt 45 av aktörsbonden. Jag heter Johan mode Johan Mårtensson och för båda våra vägnars skull så får jag nog säga tack så mycket för att ni har lyssnat. Ha det så himla bra! Tack hej.